Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar statsminister Ulf Kristersson, energi- och näringsminister Ebba Busch, klimat- och miljöminister Romina Pourmokhtari och Sverigedemokraternas klimat- och miljöpolitiska talesperson Martin Kinnunen. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer presentationen och sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats regeringen.se. God morgon. Idag är nog mina och säkert många andras tankar hos de som igår drabbades av förfärliga skottlossningar och hela helgens förfärliga utveckling de senaste dagarna. Det är ju åtminstone 7 personer som har blivit utsatta för skottlossningar och ännu i Storstockholm och ännu fler på andra platser. Så att det här är en mycket, mycket mörk helg. Det understryker egentligen bara hur otroligt viktigt det är nu att lägga om politiken och att göra allt det som vi har sagt att vi kommer att göra. Både i prevention, fånga upp barn tidigt, se till att de barn som tidigt hamnar i problem också tidigt får hjälp. Att föräldrar både får stöd men också hög förväntan på att ta hand om sina barn. Men också att vi lagför och låser in människor som begår grova brott. Det finns alltså inga alternativ till att göra precis det vi håller på med. Jag förstår att många är oroliga just nu. Är man i Farsta just nu så tror jag man är orolig för egen del. Jag tror många är oroliga för sina barns skull. Men jag tror också många är oroliga för vart Sverige är på väg någonstans med detta. Och jag förstår den oron. Bara säga att har det kunnat bli på det här sättet? Har du kunnat gå i den här riktningen så kan vi också få det att gå i en annan riktning. Det går att ändra på detta och det är det vi kommer att göra. Nu till någonting annat. Ebba Busch, Romina Pourmokhtari och Sverigedemokraternas klimat- och miljöpolitiska talesperson Martin Kinnunen kommer beskriva det vi nu beslutar om när det gäller att korta tillståndsprocesser. Det är dagens pressträff. Får bara säga något ord om bakgrunden till det här. Vi håller på att lägga om den svenska energi-, miljö- och klimatpolitiken. För de tre sakerna hänger ihop. Energipolitik som en förutsättning för klimatpolitik. Och klimat och miljö som ofta hänger ihop men ibland också står emot varandra, åtminstone på kort sikt. Det finns några delar som är viktiga. Det ena är EU:s stora klimatpaket, Fit for 55, som jag hoppas att vi de kommande dygnen kommer kunna komma tillbaka till när vi har lagt den sista handen vid de sista beståndsdelarna under vårt ordförandeskap. Det andra är ju att fördubbla den fossilfria energiproduktionen fram till 2045. Fördubbla elproduktionen. Det är bara att räkna baklänges. Ska man nå det målet, då måste man börja nu och det håller vi på med. Och det tredje handlar om näringslivets roll. Näringslivet är en mycket, mycket viktig del i hela klimatomställningen. I innovationer, i investeringar, allt detta som gör att vi tar oss framåt. Och en helt central del i deras synpunkter till oss är att tillståndsprocesserna tar för lång tid. De är närmast pålitligt opolitliga. De vet aldrig hur lång tid det kommer att ta. Det finns ett antal regelverk men ingen kan överblicka hur lång tid det kommer att ta och när man får sina tillståndsprocesser. De är för långa och de är för oförutsägbara. De senaste tiden har vi gjort några saker. I torsdags förra veckan så skickade vi till Lagrådet regeringens förslag till hur man ska kunna bygga fler kärnkraftsreaktorer och på fler ställen än vad dagens lag tillåter. På fler ställen och fler reaktorer. Det är en nödvändig förutsättning för att bygga ny kärnkraft i Sverige. Romina har rätt nyligen också presenterat utredningen för snabbare processer kring havsbaserad vindkraft. Också ett välkänt långbänk i Sverige. Där vi har bevisat att det går att fatta snabbare beslut. Nu vill jag ha snabbare processer så att regeringen kan fatta snabbare beslut. Vi har en pågående regeringsprövningsutredningen, ett byråkratiskt namn bakom vilket det döljer frågan när ska regeringen kliva in och göra de slutliga avvägningarna.
Och där menar vi att regeringen i fler fall än idag måste kunna göra sådana avvägningar när det är viktiga, samhällsviktiga funktioner och frågor som står på spel. Då bör regeringen komma in på ett tidigt skede och avgöra om det här överhuvudtaget ska få göras eller inte. Och nu det vi ska göra idag då, det är att korta ledtiderna för olika miljötillstånd när det gäller den sortens investeringar som har långsiktig klimatnytta. Allra sist, vi är de första att erkänna att ibland är det här svåra beslut. Det är svåra avvägningar, inte sällan mellan miljöintressen och klimatintressen. Vi erkänner att det här är svåra beslut, men svåra beslut blir inte bättre av att dras i långbänk, utan även de måste avgöras relativt snabbt. Med de orden till dig, Ebba. Men tack så mycket, statsministern. Sverige är ju verkligen en stolt industrination med en ännu stoltare möjlig framtid faktiskt. Och vi som har varit med ett tag i politiken, vi vet ju att egentligen ända sedan 1800-talet så har Sverige gjort världssuccé med sina innovationer. Och nu står den svenska industrialiseringen inför en jätteutmaning men också en enorm potential. Vi ska nu klara av att ställa om i princip allt. Och det är nyckeln för att både då kunna nå högt uppställda klimatmål och samtidigt skapa fler arbetstillfällen för svenska mammor och pappor att ha ett jobb att gå till. Men också klara finansieringen av en stark välfärd som finns där när man är som allra mest utsatt. Sverige är i grunden väl rustat för att fortsätta, vill jag understryka, hålla ledartröjan i den här omställningen. Och där är industrin en nyckelroll. Men ska vi klara av den här historiskt omfattande omställningen, då kommer det att kräva väldigt tunga investeringar i ny teknik, förändrade produktionsprocesser och också en kraftigt ökad elektrifiering, precis som statsministern var inne på här. Många verksamheter kommer till följd av det här då att behöva söka nya men också ändrade miljötillstånd. Och vad kan det handla om då? Jo, det kan handla om såklart utbyggnaden av elnät. Det handlar om metallproduktion, batterifabriker, kärnkraftverk, koldioxidlagring och även vätgasproduktion. Men enligt en undersökning från Svenskt Näringsliv så är det många tillståndspliktiga företag som upplever väldigt negativa konsekvenser utav de här miljöregelverken. Och de mest negativa effekten det är faktiskt att investeringsprojekt blir mycket dyrare av oförutsägbara tillståndsprocesser. Och det drabbar såklart särskilt mindre företag. 60% av de tillfrågade företagen, 60% upplever och uppger att de avstått ifrån investeringar på grund av nuvarande regelverk. Så man kan sammanfatta egentligen, det är både tar för lång tid, det är för dyrt, det är oförutsägbart. Men många gånger så innebär det också att investeringen helt uteblir. Man påbörjar inte ens processen. Och apropå detta med de oförutsägbara tillståndsprocesserna. Man tittar på en kartläggning som Naturvårdsverket har gjort av de ärenden som då överklagats från miljöprövningsdelegationerna till högre instans under 2021. För att ta ett konkret exempel så varierade handläggningstiderna så mycket som 1,5 år eller från 1,5 år till 6,5 år. Och det är alldeles för stora skillnader i tidsspannet som blir väldigt svåra att planera för. Om man då ska försöka prissätta effekterna utav det här och titta på den samhällsekonomiska effekten av då långsamma miljötillståndsprocesser så har vi en siffra från Svenskt Näringsliv där de uppger att det kan uppgå till 50 miljarder kronor. Det är inte direkt några kaffepengar. Vart annat företag som upplever problem med tillståndsregler säger att de återigen låter bli att genomföra investeringar eller lägger dem i andra länder. Jag skulle vilja nämna, apropå det här med andra länder, ett konkret exempel. Vi har ju sneglat en hel del på Danmark vad gäller deras brottsbekämpning. De har ju satt in helt andra typer av reformer sedan lång tid tillbaka, det vi nu gör. Och de har haft effekt. Där gör vi en kraftig omläggning, här behöver vi
titta lite grann kanske på Finland, ett annat skandinaviskt grannland. Ett internationellt bolag ville utvinna en mineral som behövs för energilagring, nämligen vanadin. Och det här ville de utvinna ur slaggprodukter. Det här är en mineral som vi till 75% är beroende av Ryssland och Kina för. I stort sett hela EUs efterfråga möts genom import på det här området. Det här företaget sökte tillstånd i Sverige, men man sökte även parallellt tillstånd i Finland. Apropå att man får jobba dubbelt upp, för man vet inte riktigt vad resultatet blir. Finland gav ett tydligt svar när de kunde lämna ett slutgiltigt besked, förutsägbarhet, och bolaget valde Finland. Slagget kommer då istället för att hanteras i Sverige skeppas över till Finland. Det är sämre för klimatet och miljön, och Sverige förlorade arbetstillfällen. Och återigen, det är förutsägbarheten som var avgörande i det här fallet. Tittar vi lite bredare så ser vi att införandet av miljörättsliga regler från EU har bidragit till att tillståndsprocesserna har blivit mer oförutsägbara idag än vid miljöbalkens tillkomst. Och frågan behöver ställas nu om Sverige ställer högre krav i sin lagstiftning och inte minst i sin tillämpning än vad de här reglerna egentligen kräver. Det som ibland kallas för goldplating. Ska lokala förekomster av knärot, salamander, grodor och så vidare verkligen kunna hindra utbyggnaden av vindkraftparker, gruvor och andra viktiga infrastrukturprojekt i den omfattning som sker idag? Vi sätter ett frågetecken kring det. Miljöbalken kom till för cirka 25 år sedan. Samhället, den globala kontexten, utmaningar och så vidare har ändrats drastiskt sedan dess. Och som statsministern var inne på, nuvarande lagstiftning är obalanserad. Den tar för lite hänsyn till de avgörande globala klimataspekterna, konkurrenskraften, arbetstillfällena, vår möjlighet till motståndskraft, men också då försörjningstrygghet i dessa mycket oroliga tider. Och vi behöver verkligen ta tillvara på den chansen som den här nya gröna återindustrialiseringen innebär för Sverige som land. Kan vi bibehålla de övergripande syftena med prövningarna samtidigt som hela tillståndsprocessen för exempelvis ett nytt kärnkraftsverk kan avklaras på 1,5 år, så som vi faktiskt gjort tidigare i vårt land. Ja, då är faktiskt väldigt mycket vunnet. Och med de orden lämnar jag över till Romina Pourmokhtari. Tack för det. Ja, då kommer vi till själva utredningen. De här åtgärderna för att förenkla och förkorta tillståndsprocesserna, de är ju helt avgörande för att Sverige ska lyckas öka takten i vår klimatomställning. Vi vill se en ökad investeringsvilja som kan stärka Sveriges konkurrenskraft, samtidigt som vi ser att vi behöver utveckla lagstiftningen så att Sverige fortsatt kan vara ledande i klimatomställningen som allt fler länder nu väljer att öka takten i, vilket är väldigt välkommet. Sverige har ju en väldigt stark miljölagstiftning och det är en framgångsfaktor i vår omställning. Vi ser att den bidrar till de svenska företagens förmåga att ställa om till en fossilfri ekonomi. Men vi ser också ett stort behov av att förenkla och förkorta tillståndsprocesserna för att lyckas öka takten i den klimatomställning som nu sker. Under vintern och våren så har jag tillsammans med flera ministerkollegor träffat olika företagsledare inom en rad olika sektorer. Och vi har pratat om vilka hinder som står i vägen för omställningen av deras verksamhet. Och hur de behöver förändras om de ska lyckas ställa om snabbare. Och på varje enskilt möte så har frågan om kortare, effektivare och mer förutsägbara tillståndsprocesser kommit upp. Idag är det stora risker i en sådan tillståndsprocess. Som Ebba Busch nämner så vittnar ju många företag om att ett avslag kan komma sent i processen och att mycket resurser läggs ner helt i onödan. Och det här bromsar Sveriges takt i klimatomställningen. Tillståndsprocesserna är idag alltför oförutsägbara. Vi vill att företag ska få tillstånd i tid. Och vi vill att det ska vara en effektiv process där alla inblandade parter vet tydligt vad som ska hända och när det ska hända. Kraven på den som ansöker ska vara tydliga. Omställningen måste gå snabbt. Den kräver väldigt stora investeringar och det innebär ett högt risktagande för företag och investerare. Och det är därför oerhört viktigt att miljölagstiftningen inte hindrar eller försvårar de investeringar som behöver göras om vi ska lyckas. För i slutändan så är det ju även vår miljö som tar skada av de här processuella bristerna.
Så, till utredningens fyra fokusområden. Den utredning som vi nu tillsätter har då fyra områden. Det första handlar om EU-rätten på miljöområdet. Utredaren ska titta på hur det svenska regelverket behöver förändras i förhållande till EU-rätten. Det kan till exempel finnas krav på tillståndsprövning och miljöbedömningar i det svenska regelverket som inte ligger i linje med vad EU-rätten kräver. Och det skapar konkurrensnackdelar. Det andra fokusområdet för utredningen är att överväga hur tillståndsprövningen kan delas upp och effektiviseras. Den som behöver ett miljötillstånd för sin verksamhet måste få besked tidigare än idag om lämpligheten av en viss verksamhet på en viss plats. Det är idag ett för högt risktagande i tillståndsprocessen som kan leda till att investeringar går förlorade. Det tredje området, det handlar om hur våra myndigheter skulle kunna bidra till att så effektivt som möjligt få till en snabbare miljötillståndsprocess. Det finns mycket tid att vinna på att ha en tydlig dialog mellan sökanden och myndigheter så att sökanden redan från start kan lämna in ett heltäckande underlag. Det handlar också om ett behov av att myndigheter pratar med varandra och har löpande dialog under processens gång. Vi har sett många exempel på fall då prövningar har gått snabbt och där detta har legat till grund för det att det helt enkelt har varit en god dialog mellan parter, både sökande och mellan olika myndigheter. Slutligen, det fjärde fokusområdet, det är inriktat på hur den totala tiden för miljöprövningen kan förkortas. Utredaren ska överväga om det ska ställas högre krav än nu för att ett beslut eller en dom ska kunna prövas av fler prövningsinstanser än en. Sen har vi en tidsplan för den här utredningen. Utredaren ska redovisa sitt uppdrag den 15 december 2024. Och målet är att viktiga förändringar i miljöprövningssystemet ska träda i kraft under den här mandatperioden. Och det är det vi arbetar utifrån. Till sin hjälp kommer utredaren att ha ett stabilt antal sekreterare som ska kunna bistå till att det här blir en bra utredning som kan redovisas i tid för att helt enkelt förändringarna ska kunna träda i kraft under den här mandatperioden. Tack för det. Sist men inte minst, Martin Kinnunen. Tack. Klimatpolitiken och därmed även att förenkla och förkorta miljötillståndsprocesserna är viktiga delar av Tidöavtalet. Och det här är frågor som vi har drivit under lång tid i opposition. Och det är därför oerhört glädjande att vi nu kan gå fram med en politik för att angripa grunden i den här problematiken. Och vi ska ju helt enkelt försöka rätta till de brister som man inte förutsåg när miljöbalken kom på plats för 25 år sedan. För att det man hör när man träffar företagare idag, och framförallt företag som vill göra stora investeringar, det är att myndigheterna har blivit mer av fiender. Det vore ju mycket bättre om det kunde vara instanser som kan erbjuda service till företagare som vill investera i Sverige. Inom klimatpolitiken ska förutsättningarna förbättras för att möjliggöra omställning av industri och transporter och bidra till omställningen. Det sker genom effektiviseringar av styrmedel och stöd, färre administrativa hinder och fler satsningar på ny teknik. Sveriges klimat- och miljöpolitik ska vara effektiv och ambitiös. Och konkurrenskraften ska värnas. Den utredning som nu tillsätts ska förenkla och förkorta miljötillståndsprövningen enligt miljöbalken genom att göra den mer flexibel, effektiv och förutsägbar. Det är viktiga steg med syftet att säkra näringslivets konkurrenskraft, svensk industriproduktion och främja grön omställning med export av klimatvänliga produkter och teknik. Export som bidrar till att minska utsläppen i världen. Jag vill också lyfta en annan viktig del i utredningen, och det är att se över möjligheten till flexibilitet i EU-regelverket för att öka förutsägbarheten och minska tidsåtgången i processen. Det är viktigt, och det är något som Sverige historiskt varit mycket dåliga på att utnyttja. Den andra delen som jag vill peka på är den process som just nu pågår i regeringskansliet med att bereda delar av miljöprövningsutredningens förslag, vilket också aviserades i Tidöavtalet. Kortare och effektivare tillståndsprocesser är viktigt för att uppnå syftet med Sveriges effektiva och ambitiösa klimatpolitik. Det är också avgörande för näringslivets konkurrenskraft. Tack. Tack för det. Därmed blir det frågor. Ska vi se, vi börjar med SVT där borta. Jo, jag tänkte bara fråga. Är det inte viktigt att skydda
grodor och insekter som är viktiga för vår överlevnad på planeten. Du nämnde att grodor inte ska stå i vägen. Men med den tydliga brasklappen i den utsträckning som sker idag. Och som sagt, det finns sätt och vi kan dra inspiration ifrån andra länder också som både tar, låter miljökraven väga in tungt men som samtidigt håller en betydligt högre takt. I vissa fall så ska företagen och investeringarna ha ett nej. Frågan är om de ska behöva vänta 6 år, 12 år i en väldigt otydlig process med många olika aktörer involverade för att få det där nejet. Om det är solklart att, eller i syvende och sist att det ska bli ett nej, då är det bättre att man får det med en tydlig process där man vet vilka led man kan förvänta sig och att man klarar av att hålla ett högre, en högre takt. Samtidigt som man kanske också kan bejaka i högre utsträckning de framsteg som också har skett i att kunna flytta skyddsvärda arter till exempel till andra områden. Precis, som jag får göra ett litet tillägg där, så finns det ju möjligheter att värna lokala miljöfrågor utan att man stoppar verksamheter. Och vi ser att det finns en god potential för Sverige att göra det i en vidare utsträckning än vad vi har gjort hittills. Och vi har ju väldigt stark miljölagstiftning i Sverige som fortsatt existerar och som vi vill skydda. Det här handlar mer om att se över det processuella och möjligheterna för oss att göra det på ett bättre sätt helt enkelt. Men vad är då? Statsministern var inne på att det är svåra avvägningar här och det är svåra beslut. Vad är liksom baksidan av att det helt plötsligt ska gå mycket fortare och driva igenom det här miljömässigt? Det måste ju finnas någon. Jag tror man kan säga så här, en dålig tradition i Sverige är att skjuta på svåra beslut. Hela tiden skjuter de framåt, tar längre tid, de ligger och vilar och väntar. Svåra beslut blir inte bättre av att skjutas på. Jag tycker att politiken i Sverige borde erkänna. Ibland har vi genuina målkonflikter, intresseavvägningar. Legitima sådana. Och då måste man väga samman intressen och säga. Och det gäller inte bara på miljö- och klimatområdet. Det som Gunnar Ström brukar säga på brottsbekämpningsområdet. Genuina avvägningar mellan integritetsintressen och brottsbekämpning. Mellan integritet för föräldrar och möjlighet att bryta sekretess så myndigheter kan göra insatser snabbare. Det är ju genuina avvägningar, men de måste göras. Och det är politikens uppgift att göra sådana avvägningar. Inte bara lägga dem på någon slags process som tar många år för att komma fram till. Då fortsätter vi med Ekot. Nej. Andra sådant. Det du började med, vad har du att säga till dem som är genuint oroliga idag efter helgens våldsskjutningar? Precis det jag sa både idag och igår, att jag verkligen förstår det. Jag förstår verkligen det. Framförallt alla de som har varit eller ofta är nära de platser som nu skjuts på. Jag brukar ofta ta Eskilstuna och Årby som mitt eget exempel, som jag är uppvuxen i närheten där och känner väldigt starkt med just den miljön. Andra är uppvuxna i Farsta och var där i här, senaste dagarna. Så jag förstår verkligen det. Men mitt budskap är också att det går att ändra. Har det kunnat bli så här så kan vi göra att det är annorlunda. Det går att ändra på detta. Det är ingen naturlag som gör att Sverige ska ha skjutningar som inget annat land som inte befinner sig i krig. Det är ingen naturlag. Då måste det stoppas tidigt så att det som aldrig kommer in i detta. Eller stoppas så att de människor som har vapen inte låses in. Det finns inga genvägar i detta. Det kommer att ta tid, det kommer att vara svårt, men det kommer att gå. Det finns ju en rad åtgärder då, som ni har i tidiga avtalet. Finns det någonting mer bakom hörnet om det inte verkar fungera? Yes, det finns alltid mer man kan göra, men poängen är inte det just nu. Utan vi har påbörjat ett arbete som alla, som Gunnar Strömmen sa igår, som alla förstår. Det tar inte några månader att genomföra ny lagstiftning. Mycket av detta har vi ju startat med från grunden. Då ska det utredas av naturliga skäl. Det ska röstas om det i riksdagen av naturliga skäl. Och sen ska det införas och domstolar ska pröva ny lagstiftning. Så det tar tid. Jag är den första att både erkänna det och beklaga det, för vi har inte den tiden. Men demokrati tar tid. Vi kommer inte undan det. Ny lagstiftning måste genomföras på ett korrekt sätt. Men när vi har gjort det, när vi har tagit bort sekretessen så polis och socialtjänst och skola kan dela information, när vi kan avlyssna telefoner tidigare, när vi kan tömma telefoner hos barn som är på väg in
i organiserad brottslighet. När vi låser in dem dubbelt så länge för vapenbrott. När vi utvisar dem som inte är svenska medborgare. När vi tar de familjer som inte sköter sina barn utan de växer upp i kriminalitet. När vi gör allt detta, då kommer det ha effekt. Det är jag helt övertygad om. Men vi är inte där än och det är den första att beklaga. Vi fortsätter med TT. Jag fortsätter på samma tema. Kommer det att öka statsbidragen till kommunerna för att de ska kunna satsa mer på socialtjänst till exempel och skolan i höst? Kommunerna gör ju väldigt mycket sånt idag. Det är också en kommunal uppgift. Då kommer vi ju se till att kommunerna får en lagstadgad uppgift att också ha preventivt arbete. Och när staten höjer förväntningarna så följer också alltid med pengar. Men det är ju inte så att staten står för huvuddelen av resurserna. Det mesta är kommunernas egna resurser och de är viktiga. Pratar man med socialsekreterare, vilket jag gör rätt ofta, så skulle jag säga att det enskilt viktigaste utöver pengar, det är att bryta sekretessen. Sekretessen får inte ligga i vägen när myndigheter vet olika saker men inte kan samköra sin information som man når fram i tid. Det är det enskilt viktigaste. Men när det har kommit så långt, då är ju redan liksom problemet startat. När någon behöver utbyta information om att en unge är på väg. Ja, men det är ju en väldig skillnad att hitta en 10-åring som är på väg i en farlig riktning än att möta en 15-åring med Kalashnikov. Det är ju en väldig skillnad. Så min poäng är att det allra mesta breda preventiva arbetet, det gör vi föräldrar varje dag. Ta hand om våra barn på ett bra sätt. Sen är det många som behöver stöd i den svåra uppgiften och ska få det stödet. Parat med en förväntan på att man tar sitt föräldraansvar också. Och sen är det en del som inte klarar av den uppgiften. Då måste staten gripa in tidigare och tydligare. Att vi kan ha 15-åringar som i flera år har uppfostrats in i kriminalitet utan att staten har gripit in handgripligen, det är helt oacceptabelt. Ebba? Ja, men, det sker ju 4 signifikanta delar nu som jag menar inte har skett de gångna 8 åren i Sverige. För det första, föräldransvaret markeras tydligt som statsministern är inne på här. Det börjar med närvarande mammor och pappor som är kärleksfulla krav men också med kravlös kärlek sätter de där gränserna, efterfrågar var ens barn är någonstans. 2, i den BP:n, i den budget som vi presenterade i höstas, de 4 samarbetspartierna, så gjordes det en historiskt stor satsning på det förebyggande arbetet som kombinerade då medel till kommunerna. Och där kan man ju fånga mycket av det tidiga skedet som jag uppfattar att du är ute efter i din fråga. Men det statsministern markerar här är att när det inte har haft effekt, har du ingen lagstiftning då som möjliggör att en skola kan flagga upp, vi ser det här. Larma föräldrar men också ha kontakt med socialtjänst och polis. Då finns det inga pengar till kommunerna i världen som kommer kunna kompensera för den här delen. Och det tredje är ju då också att det markeras att kommunerna har en viktig del i det brottsförebyggande arbetet. Det är också en förändring som sker i lagstiftning och att det ska finnas föräldrastödsprogram i hela landet. Det här kombinerat med det fjärde, att vi inte lägger några fingrar i kors, att vi nu genomför den omläggningen av straffskärpningar, stöd och medel till polisen som efterfrågats av kåren självt. Och som vi också drivit i opposition i många, många år. Det sammantaget kommer ha effekt. Men vi pratar om att vinna generationer. Och det kommer att ta generationer. Men det går om man orkar hålla i. Vi ska återta tryggheten i samtliga bostadsområden. Vi fortsätter med Expressen. Jag har någon fråga här om klimatmötet på fredag. Alltså, Ulf Kristersson, vad hoppas du att det ska mynna ut i? Och hur tänker du att det ska förankras sen i riksdagen? Är det inom ramen för tidigsamarbetet eller på något annat sätt? Klimatmötet är ju egentligen en fortsättning på allt det som Romina kan säga mer om. Alla de möten som har ägt rum här under Ebba och Romina under det senaste halvåret ungefär. När vi fångar upp både branscher men också civilsamhället i det som sen lägger grunden för den nya klimathandlingsplanen. Och sen så kommer ju också EU:s klimatpolitik in ganska vältajmat in i allt detta med nya förutsättningar som vi hoppas kunna konkludera i de allra sista besluten här nu den här veckan faktiskt. Så att jag ser det som en bra viktig mellanpunkt att man samlar alla aktörerna.
En viktig del här är ju att vi på allvar vill fånga in näringslivets kraft i detta också. Det är en viktig del. Det är inte det ena enda, men det är en viktig del. Vill du säga någonting? Nej, men jag tycker att tillståndsprocesserna kanske är ett gott exempel på vad som kan hända när man för dialog på en djupare nivå än vad man förväntas göra. Vi ser ju att exempelvis vissa miljötillståndsprövningar har gått väldigt snabbt för att det har funnits god dialog mellan alla parter som är berörda. Och vi ser ju en sån potential för svensk miljö- och klimatpolitik också. Att faktiskt ha en utförlig dialog med alla de aktörer som ska ner till noll och är mitt inne i sin omställning, om både vilka hinder som står i vägen för dem men också hur man kan ge dem vind i ryggen i den omställningen de genomgår. Och här ser vi att tidigare har det ju funnits kritik mot att man exempelvis när man plockar fram klimathandlingsplanen att det finns en möjlighet för mer transparens, för mer dialog och för att helt enkelt inkludera fler parter i det arbetet. Och det är en potential som den här regeringen vill ta vara på. Det här är ingenting man kan lyckas med ensam. Hade det varit så att politiken hade kunnat få bort utsläppen, då hade det hänt för länge sedan. Det här är ett arbete som sker i kombination med många olika delar av samhället, och därför vill vi inkludera inte minst näringslivet men också civilsamhället och akademin. Alla forskare som sitter på väldigt mycket kunskap om hur man gör det på bästa sätt. Det är ju regeringen som står värd för det här klimatmötet, men ni samarbetar ju och styr landet med stöd av Sverigedemokraterna. Alltså, det har varit olika bud kring hur den här klimathandlingsplanen ska förankras och hur Sverigedemokraternas roll ska se ut. Alltså, vad kan du säga, Ulf Kristersson? Är det med stöd av Sverigedemokraterna som den ska tas fram, eller är det på något annat sätt? Ja, på den övergripande planen är det mycket enkelt. Alla de sex samarbetsområden vi har, de samarbetar vi med Sverigedemokraterna innan vi lägger fram förslag för Sveriges riksdag. Och andra områden ligger utanför detta. Så att det beror helt på vilka delar det här handlar om. Så att man får nog bryta ner i sina beståndsdelar. Jag uppfattar att det finns mycket, mycket brett stöd för en ambitiös svensk klimatpolitik. Och att vi får nya förutsättningar när EUs klimatpaket nu går igenom också. Så att jag tror att det finns, att det sen finns olika uppfattningar i sina detaljer. Eller även viktiga detaljer. Ta hela energiproduktionen för att ta det kanske mest uppenbara exemplet. Det är ju en helt avgörande förutsättning för all klimatpolitik i Sverige. Där har det funnits starka åsiktsskillnader, inte i första hand mellan våra fyra partier utan mellan helt andra partier. Så att, låt oss fånga upp detta. Vi kommer komma fram med en klimathandlingsplan som jag tror har mycket, mycket bred förankring i Sveriges riksdag. TV4. När det gäller de här tillståndsprocesserna, ni säger att Sverige ska ställa omotiverat höga krav. Finns några konkreta områden där ni känner att Sverige ställer för höga krav? Ja, men det finns flera exempel att nämna. Jag tycker det exemplet som tas upp av näringsministern här är ett bra exempel på där en verksamhet ska genomföras som hade gynnat Sveriges klimatomställning. Man vill utvinna en råvara utav slam som finns i Sverige, men man väljer att skeppa över det till Finland istället för att där vet man att det finns en förutsägbarhet och man får tillstånd på ett snabbare sätt. Och Finland lever ju upp till de krav på miljörätten som ställs i EU exempelvis. Så att det finns skäl att titta på hur olika länder har fått förutsättningarna att ha bättre konkurrenskraft i jämförelse med Sverige för olika lösningar. Inte bara för klimat då, även om det främst ligger i fokus, utan även av miljöskäl. Så att jag tycker det är ett gott exempel på ett konkret fall där Sverige har förlorat svenska arbetstillfällen men också svensk miljö- och klimatnytta på att vår lagstiftning rent processuellt är krånglig, byråkratisk, tidskrävande. Jag undrar också, ni låter ju annorlunda än ni gjorde i valrörelsen på många områden, men kanske framförallt när det gäller vindkraft. Är det näringslivets önskemål som gör att ni låter annorlunda? Jag håller inte med om det, och då får man gärna exemplifiera i sådana fall. Jag har repeterat exakt samma formuleringar från valrörelsen och vi genomför exakt den politiken vi lovade väljarna, och det gör vi på punkt efter punkt, oavsett om det gäller klimatpolitik, näringsliv, om det gäller rättspolitik, den brottsbekämpande delarna eller vården, styrningen av välfärden från nationell nivå. Den stora skillnaden är, nu är vi vi har de här fyra samarbetspartierna representerar en majoritet i Sveriges riksdag. Och vi kan nu stå för helheten. När vi satt i opposition, då blev ju vår främsta uppgift att också markera det som avsaknades i regeringens politik. Och jag tycker att det är ett talande exempel. Vi har pekat på takten i mycket av omställningen. Den här förra regeringen gav ett besked om havsbaserad vindkraft på 8 år. Den här regeringen har gett 2 besked på 8 månader. Det kommer att komma nej också. Vi håller fast vid det kommunala vetot vad gäller
gäller landbaserad vindkraft. Och vi talar om någonting som den förra regeringen överhuvudtaget inte talade om, nämligen vad kräver energisystemet? Och vi har nu en sån kraftig risk för obalans i energisystemet att det är svårt att släppa på mer väderberoende kraftproduktion utan att vi också får en annan typ av synkron kraftproduktion, alltså kärnkraft eller vattenkraft. Det är därför vi har gjort de förändringar vi gjort kring vattenkraften. Det är därför vi också gör det vi kan för att bana väg för ökade effektförhöjningar på befintliga kärnkraftverk, men också tagit de här väldigt stora, omfattande historiska besluten för att bana väg för ny kärnkraft. Så att det hänger ihop, och vi fyra är ju också överens i de här frågorna. Nu släpper vi på DN här innan vi... Får jag bara tillägga? Det grundläggande här är ju att våra partier är överens om att vi ska inte ha några subventioner till vindkraften. Och så har det blivit, och inte införs några sådana. Och det kommunala vetot bibehålls. Det är ju grundläggande. Sen är det inte politiken som bygger vindkraftsparker, utan det är företag som ska göra det. Tillståndsprocessen är ju en sidofråga. Även om vi från Sverigedemokraternas sida inte ser... Vi hoppas ju inte på att, det ska bygga, att vi ska dubbla svensk vindkraftsproduktion på kort tid. Det är förmodligen inte praktiskt möjligt heller. Men tillståndsprocessen är ju en separat del. Det är positivt om alla tillstånd kan bli enklare och gå snabbare oavsett vilka kraftslag det gäller. Men just subventionsfrågan och det kommunala vetot, här är ju våra parti väldigt tydliga. Och det är också en skillnad som vi har fått med den här regeringen jämfört med om vi hade fortsatt med en socialdemokratisk variant. Mm. Och här kan man också, förlåt, nämna vikten av att så här, det blir ju ett stort fokus på kärnkraften från vår sida när den tidigare regeringen så tydligt har varit så kritisk mot ett enskilt kraftslag. Vi vill ju inte ha en särbehandling på vår elmarknad. Vi vill ju ha teknikneutralitet. Vi vill ha tydliga villkor för alla aktörer som vill bygga ny energi i Sverige. Och i grund och botten handlar ju det om huruvida Sverige ska klara av klimatomställningen inte. Vi har, som statsministern nämner, ett mer än dubblerat elbehov. Att då fastna i huruvida vi ska ha vind eller kärnkraft, det är ju inte lämpligt. Det lämpliga är att se vad behöver vårt elsystem för att kunna stå pall för klimatomställningen. Och då behöver man mycket av allt i princip. Och som en händelse så kommer vi om några dagar kunna fatta beslutet i Sveriges riksdag mellan 100% förnybart, det gamla målet, eller 100% fossilfritt, det nya målet. Då kan alla partier i Sveriges riksdag ta ställning till den framtida energipolitiken. En sista fråga från DN innan vi rundar av. Ja, angående klimatmötet på fredag, en fråga till statsministern. Du har tidigare uttryckt att man kanske behöver fundera över de svenska klimatmålen i ljuset av att EU nu inför skärpta mål och nya styrmedel. Så då är min fråga, anser du att vi behöver göra en sån avvägning när det gäller det svenska transportmålet till 2030? Och på klimatmötet på fredag, kommer regeringens utgångspunkt där vara i diskussioner att Sverige ska även fortsättningsvis nå det svenska transportmålet till 2030? Så här är det. De svenska målen, de gäller. De är ju tagna av riksdagen, så de gäller. Sen, som jag tror jag påpekade i en debatt, så sa man till och med i den propositionen 2017 att om EUs regelverk förändras så kommer också Sverige behöva förändras. Så det är väl ganska naturligt. På fredag hoppas ju vi, att vi har stängt på samma sätt som vi löste ut hela migrationspolitiken bara häromdagen, att vi har stängt också den samlade klimatpolitiska EU:s stora klimatpaket. Det hänger på det sista alltså nu, så vi räknar nästan timmarna nu. Om det har skett på fredag, då vet vi på fredag vilka nya förutsättningar som gäller inte bara Sverige utan alla EU:s länder. Och då blir det ju en ganska viktig, en mycket viktig pusselbit in i klimathandlingsplanen framåt hösten. Och det kommer vi att diskutera, för även om det sista inte skulle vara stängt så har vi väldigt bra koll på 95% på fredag. Så det här är en mycket, mycket viktig del i detta. Det tror jag, det måste alla inse. Bara utsläppshandelssystemet som får en helt annan vikt och bredd. Bara det ändrar ju förutsättningarna. Så att ja, det här är spännande, men det är inte saker lättare. Det är tuffa krav på Sverige och på många andra länder. Så det är inte så att vi därmed slipper ifrån en massa saker, inte alls. Det är inte heller meningen. Så att, vi ser fram emot fredagen, eller hur? Mm, det gör vi verkligen. Bra. Och där rundar vi av dagens pressträff. Ebba Busch, Romina Pourmokhtari och Martin Kvinnan kommer finnas tillgängliga för enskilda intervjuer.